Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller? Ska vi säga smakprovning, smakprovning, för det är faktiskt det vi gör här. Ja! Blå Tor i halvliters burk. Ja, det är ganska ovanligt faktiskt. De flesta som har druckit Blå Tor någon gång har nog druckit ur en sån här burk. Och det är ju precis exakt lika öl som jag fattade, men en himla skillnad på design på burken ändå. Ja, så ja, det blir ju spännande. Blå Tor Deluxe Öl Pilsner. Och Tor är från början ett bryggeri i danska Randers som grundades 1850 av svensken Johan Peter Lindahl. Först hette det Synnesvens Bavarian Ölbryggeri och fick sitt vikingaklingande namn 1873. I mars 1897 tillverkades Tor Pilsner för första gången. Under åren har man lanserat flera sorter som Buröl, Tor Påskebrygg, Tor Exmas och naturligtvis Blå Tor. Bryggeriet är också känt för sin passion för soda. År 1976 blev bryggeriet en del av Jyske Breweries. Idag ägs det av Royal Unibrew AS. Och Blå Tor är en fyllig aromatisk starköl med viss bäska. Under åren har det fått flera olika benämningar, bland annat Danmarks festivalöl nummer 1, kungaöl och Danmarks vackraste öl. Under de första åren som produkt fick Blå Tor en guldmedalj vid en stor öltävling i Bryssel. Den blåa loggan på etiketten är en hyllning till den fina utmärkelsen. Och det är då en ljus lager från Danmark då. Och färgen ska vara guldbrun. Ja, men vi tar väl och öppnar den här och ser vad det här smakar då. Så får jag be om största möjliga tystnad. Så där fick vi lite musik också. Ja. Oj, oj, oj. Ja, den skummar ganska ordentligt och det bubblar som bara den. Påminner väldigt mycket om den här Karhö. Fast skummar lite mer. Ja. Eller ja, det kanske beror på hur man häller upp den också. Det vet man aldrig. Ja, desto fortare man häller desto mer skummar det i och för sig. Men... Ja. Ja. Ja, ja, men vi... Luktar gott. Ja. Luktar ganska milt. Mm. Ändå är det i alla fall en hyfsat stark öl, den är på 6%. Ja. Ja, luktar helt okej tycker jag. Ja, samma här. Ja, men vi säger väl skål. Skål. Ja. Jag tycker att den är ganska lättdrucken, lite åt bäska hållet tycker jag i och för sig, men ja, annars är den ganska okej. Men den blir nästan godare ju kallare den är egentligen. Ja, jag skulle nog säga ingen smak alls faktiskt. Nej, den är väldigt mild i smaken, det håller jag med om. Ja, det är nästan ingen smak alls, utan när man känner det, det är liksom när man sväljer att det känns i halsen att det är en liten smak av öl. Ja. Det är nästan typ det man känner. Och den smakar ju inte någon 6%, den Nej. Saken är ju säker. Det är nästan som att man går och köper en 3,5 på Ica, ungefär. Ja, men... Smakar väl ungefär lika. Ja. Ja. En lättdrucken öl, helt enkelt. Nästan för lättdrucken skulle jag vilja påstå. Ja, håller med. Ja. Ja, det var väl egentligen allt. Ja. För den här gången. Så vi säger väl skål!
Och ha en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!